Jag skriver såna brev till mamma. Hoppas bara att hon tar det på allvar. Och snälla pappa, titta med mig. Jag kan med det falska blygsamhet. Jag har tittat till de dörrna åtskilliga gånger när du och mamma gick det våldsamt. Och på måndagen har jag sett dina blickar som sugande sveper över min tunna PMS. Och det tänker bara stannar du inte då för mig. Din kukpappa finns i mina tankar jämt. Och pervers pappa, du är så pervers pappa. Du är så pervers pappa. Du är så pervers pappa. Du är så pervers.